se vart vi hamnar då. Kuk. Bra spawn please. Oh, nej. Bra. Vänta. Ska jag ge dem något att tänka på? Oh, what the fuck? Nej! Hur är det som att falla på mig? Oh, satan! What the fuck? Du tog ju på väggen för fan, fuck ass! Vad du? Det här är jävla... Ja, men kuk. Kommer det eller? Ja. Vet du vad det här blir? Kommer han att få ute. Vet du vad det här blir? Kobi. Jag kollar på. Kobi. Det var väldigt kort, ska jag säga. Kobi. Kobi. Botten. Kobi. Men du. Kom igen. Nu då. Den där. Det var Kobi. Här. Smaka. Bra på! Nej. Va? Ja, du. Dö bara. Bara dö av. Men döda mig då. Måste du ladda om? Oh, for fuck's sake. Det är bra. Fucking dumt jag har sett. Close. In this wall. Kanske vi kan kuta Mark då. Kuta ut. Nope. You never know. Oh, hej, nöjd. Fattet upp där. Nej, jag ska inte backa upp. Kobi! Nej, vad fan? Jag fattar inte. Du behöver hoppa inte du kastar. En grabb springer tredje våningen. Jag kutar upp via stairs, du. Går och nejda skiten nu. Är en strength training level 3. Ja. Är du trappan här? Ja. Jag nejdar. Oj, det var ju på mig! Oh shit! Jag kommer Ashley här! Det var ju på mig! Jag visste inte, vad är du? Han är inne i matroom nu! Jag kastar matroom! Alltså, jag orkar. Ja, kasta in dit. Oh shit! Åh, oh, gasse! Ja. Vilken jävla shit show! Oh. Jag orkar inte. Jag vet inte, han är död! Det är lugnt, han är död! We did it! So fuck. Fuck. Jag behöver protect me. Men du skojar. Protect me. Ja, ja, jag protectar dig. Fuck sick. Oh, oops. Öppna det hela tiden. Stäng dörren. Ja, jag försöker. Jag bodyblockar dig, det är det för. Inte för att det gör någonting i det här spelet. Nej då! Nej! Nej! Åh!